Vi ska nu träffa entreprenören och Gotlandsprofilen Pigge Werkelin. Han sa en gång så här: ta vara på dagen, gör något bra av morgondagen, vem vet vilka besked som väntar runt kröken. Pigge förlorade hela sin familj, fru och två små barn i tsunamin 2004, men han fann lyckan igen och började om. För en tid sedan så efterlyste Pigge på sociala medier människor som ville promenera med honom längs med Gotlands stränder för att prata om livet. Det nappade jag och fotografen Dan Norro på. Och det blev ett samtal om livet, om döden, om cancer, om lycka. Du har ju efterlyst promenadkompisar. Har du haft några bra samtal? Jo, men det blir, när man går så här längs havet så blir det väldigt spännande samtal. Och det är ju en väldigt olika typer av människor som man möter hela tiden. Och jäkligt mycket spännande människor. De flesta människor har ju något spännande att berätta också. Men vad är det för typ av människor som har tagit kontakt med dig? För jag förstår så är det folk som inte känner sig tidigare också. Jo, men det är det. Jag har varit, två gånger har varit ute i Djurgården, och det är människor jag aldrig har träffat. Jag har sagt att jag ska åka så långt och bjuda på frukost innan, och sen går vi en lång promenad. Nej, men det är nyfiken överhuvudtaget på människor. Och det finns alltid något kul att prata om. Och så just i den här miljön är man bara två, och då blir ju samtalen så mycket öppnare. Vilket gör dem spännande och intressant. Så här i covid-tider, både du och din fru, ni blev ju sjuka för ett tag sedan. Jo, och det var ju ganska lindrigt. Det var ju som en enklare influensa, tyckte jag för min del i alla fall. Så att det var inga större problem. Men nu har vi ju antikroppar, så att man är ju ofarlig för andra hela tiden, och livet känns lite enklare efter det där på något vis. Så det har varit så väldigt stressande, och jag tror det är efter för rätt många människor. Men hur gick tankarna då när du blev sjuk? Fattade du vad det var för någonting då? Ja, men så jag väl, nej, först fattade jag inte, för jag lyckades ju smitta några stycken, och det hade jag dåligt samvete för att vi var på ett möte som jag hade någon form av torrhosta, och sen satt jag på det där mötet och hostade och trodde att det bara var någon form av torrhosta liksom. Och så smittade, och där blev en tjej som blev riktigt dålig, och det var ju lite dåligt, men jag tyckte inte det var något konstigt med det där. Det var som sagt, det var som en vanlig influensa. Jag har väl aldrig varit rädd för den här, utan det är ju, den drabbar ju så olika, men det finns risker med att vara människa alltid. Ja, det är sant. Du brukar ofta säga just det, att det finns risker. Men i ditt fall då, jag vet att du skrev ju på sociala medier att du faktiskt tillhör en riskgrupp. Ja. Ja, jag fick ju besked om att jag hade melanom, hudcancer, för något år sedan. Och vid en av de här promenaderna, ungefär precis där vi just nu, så var det en kille som berättade att hans fru han hade träffat, hon hade ju fått med Link och tyckte livet precis som jag var kört. Men efter en tid så var hon friskförklarad. De hade gjort precis samma som mig. De hade skurit bort det här, de hade tagit bort lite körtlar. Och efter 3,5 år så slog det ut, och liksom ett halvår senare var hon död. Och ytterligare en tjej nu som hjälpte mig en massa, som jag hade som stöd i det här när man fick det. Jag sökte upp någon som hade likadant för att förstå. Hon gick bort häromdagen. Så det känns ju lite så där som att nu är jag uppe på 3 år ungefär som det här. Så att, och det finns, där ska ju risken minska, men ja, man är en riskgrupp. Men vi är alltid i en form av risk. Ja, ni körde bil hit, och det är också en risk. Allt är risker i livet. Hur mår du idag? Jag mår jättebra. Jag har bestämt mig för att 21, det blir, om man tänker kortspel, så är det oslagbart. Så att jag ska göra det här 21 till ett oslagbart år. Bästa någonsin, tänkte jag. Och jag tror det har med inställningen. Bestämmer man sig för det, så är det mycket möjligt att det blir så. Det här cancerbeskedet då, fick det dig att fundera lite grann på hur du lever? För du sa till mig tidigare att du har bestämt dig för att du ska vara pensionär mellan klockan 8 och 10 varje dag. Jo, jag fick ett sånt här kuvert som det stod att man kunde vara liksom deltidspensionär, och då ska jag ta ut det där, så bestämde jag. Hela det där beskedet, jag trodde ju att liksom, som många tror jag, när man pratar aldrig om cancer, och då trodde jag att nu var det kört, de ska dö, så jag började titta på, jag har rätt krånglig företagsstruktur, så jag började titta på hur det där skulle rensas upp så jag inte lämnar en massa skit efter mig.
Men så efter en tid så insåg jag att ja, men det är ju ganska vanligt att det inte är så farligt det här. Så att då tog jag ner från början så skulle ju allting säljas och göras upp med en gång när jag fick det beskedet. För det, ska liksom, det går ganska snabbt från ord till handling eller tanke till handling i mitt liv. Så att men det är nog bra på något sätt att tänka till ibland, att hamna i de här situationerna man får tänka till. Hela den här covid-historien har ju fått människor att reflektera och tänka och ja, göra lite andra saker. Det här är ju någonting annat att promenera med folk, man lär sig en massa saker på det. Så jag tror det ligger någonting i det. Det här är ju första året på många år som du och familjen inte är i Thailand. Hur skulle du beskriva din relation till Thailand idag, givet liksom hela din historia? Jag har ju varit där sedan jag var 18 år varje år, utom 4 år tror jag. Så att, det är ju som en del av livet, en del av året. Och har ju fått en, det är ju som ett andra hem kan man väl säga, som är ganska naturligt. Det som är onaturligt är att jag pratar otroligt få thailändska ord. Utan jag tar mig fram på engelska hela tiden. Men jag gillar det landet och tycker att det, trots att jag förlorade min familj där så har det bara gett bra saker. Och det var ju liksom inte Thailands fel det här som hände, utan mysiga människor. Otroligt trevligt. Det var ju slutet på ditt gamla liv och början på det nya, om man säger så. Hur skulle jag säga, hur skulle jag beskriva hur året efter det här, hur det var? Det är ju ett tag sedan nu. Det var ett intensivt år med så mycket man ska. Det var en röra av på något vis sorg, start på ett nytt liv, försöka skapa en ny familj, skapa en relation med alla rädda människor. Jag hade ju fullt sjå att liksom försöka göra mig vanlig hos alla kompisar och så vidare, vilket kändes väldigt orättvist att man var tvungen att se till att vi kunde träffas under de förutsättningar som gjorde att vi gick och prata om allting. De flesta är rädda så de vågar inte. Du sa till mig förut att du hade väldigt bråttom med att skapa en ny familj, att hitta någon att leva med. Ja, men jag ville ju ha ett normalt liv. Normalt liv var för mig att vara familjefar med fru och barn. Och jag såg bara den här bilden stenklart för mig att det var så det skulle vara. De hade dött ifrån mig och jag skulle in i ett nytt förhållande. Och jag skulle också komma och bli kompisar med alla mina kompisar, för de blev så rädda för mig. Ingen vågar prata om död, och om det dör en och dog det 3 stycken. Så det var ju ingen som har varit med om tidigare. Och det blev ett jobb bara det. Så fick han middagar hemma med 8 personer åt gången, där vi åt och drack och pratade och skrattade och grät liksom. Och hade väl kanske ett 30-40-tal sådana middagar. Som gjorde att de kom liksom in rädda och gick därifrån ganska glada och happy. Och då men det behövdes liksom, man fick jobba med det också. Så det var många saker som man var tvungen att ta tag i på något vis. Så det kändes lite orättvist att man var tvungen att göra det. Men det tyvärr funkar så. Men tyckte dina kompisar då att du hade för bråttom, om man säger så? Det fanns nog alla som tyckte det. En del tyckte att det var nog bra att jag såg till och hade att göra och liksom hade en klar målbild, och andra som tyckte att man skulle lugna ner sig. Så att det fanns alla idéer på det. Men igen det här, alltså jag hade en bild av vad jag ville och jag skulle dit. Jag skulle ha en ny familj. Den gamla gick inte att få tillbaka. Så på något vis hade jag bestämt mig för att jag var skyldig dem att se till att ha ett bra liv. Och ett bra liv för mig var ett familjeliv med fru och barn. Och det går inte att väcka upp dem som är döda. Det var ganska klart på tidigt att de är borta. Jag måste liksom se till att ta tag i mitt liv. Men det fanns ju många som hade synpunkter på det. Och det var kanske lite jobbigt. Men lite grann som jag tränar på i livet, att gå min väg. Och det var väl helt rätt tycker jag. Och nu har du ju fru och barn. Och barnen är ju ganska stora nu. Mm. Hur förhåller de till sig till att de faktiskt har två storebröder i himlen, om man säger så? Men de har funnits med hela tiden. Vi har hemmet fullt av bilder på killarna och de har alltid vetat att de har haft storebröder. Men sen, de fastnade ju i åldern, så de blev ju 4 och 5. Så rätt för det var så hade de ju bröder som var yngre än dem. Och de flyttade in i killarnas rum och så att ja, de finns som en del i livet. Så precis som Monikas man som dog, som det är pappa Jan, och så mamma Ulrika, det var ju min förra fru, och sen är det Charlie och Max som är sönerna.
Så att de har alltid funnits där. Så att vi har ju pratat död och såna här saker på ett sätt som ganska friskt för barn att få vara med om det, tror jag. Men det här är kanske en väldigt märklig fråga jag försöker formulera nu. Men jag tänker katastrofen då som drabbade dig med full kraft och den förlust det ledde till. Har du kunnat dra lärdomar av det här som någonstans mitt eländet har varit positiva? Absolut, och det tror jag alla människor gör, oavsett om man liksom råkar ut för det jag gjorde eller man råkar ut för skilsmässor eller sjukdomar och annat. Att om man på rätt sätt bara analyserar det där och tänker efter så har man en massa kunskap ur det där. Och en av de där bitarna det är ju att vi vet ju liksom inte vad som händer med morgondagen, utan det gäller att leva nu och att våga berätta vad man tycker och tänker. Och ibland kan det vara lite känsligt och en del människor kan bli förbannade på det eller reta på sig eller tycka det blir besvärligt. Men då får det väl vara så då. Jag tror att det är... man får ställa gärna en fråga för mycket och det kan kanske bli jobbigt för någon. Men då kanske det kanske inte vi ska umgås så mycket framöver. Det får vara så. Jag har ett citat som en klok man sa en gång. Sa så här: ta vara på dagen, gör något bra av morgondagen. Vem vet vilka besked som väntar runt kröken? Vet du vem som har sagt det eller skrivit det? Ja, men det var nog jag som skrev någon gång, tror jag. Ja, det stämmer. Ja. Men det ligger liksom i det där. Det gäller väl att passa på att leva nu. Vi har liksom inget slutdatum på den här livsbiljetten riktigt, utan man får göra varje dag till någonting bra. Är det sant att du planerar så fort det går att åka upp i rymden? Ja, jag har ju köpt en biljett så att, med Bransons bolag Virgin Galactic. Och de har ju skjutit på det. Det skulle ju varit för 4 år sedan. Så varje år så säger man det blir nästa år. Så att, men så är man stensäkert att det blir i år. Men vi får väl se. Men det är fortfarande aktuellt? Ja, jag har köpt biljetten och betalt den. Så att så fort det går. Jag har plats 63 tror jag i avgång 63 som lättar och går iväg. Så. Vad kostar biljetten? Den kostade 1,2 miljoner då och nu kostar den väl ett par hundratusen till om jag har förstått det rätt. Och det där är ju det är billigare att flyga till Gotland. Absolut, men det där är ju liksom någon sån här... Vi hade gjort en affär som står. Jag tyckte att det fanns någon form av belöning. Jag fick göra det här som... Jag får åka liksom... Det här är så snabbt så att man åker så fort, accelererar så fort som en pistolkula accelererar. Och det där kan väl låta kanske löjligt för en del, men för mig är det liksom en kick, en spänning. Och sen är vi med och utvecklar flyget, för det här sättet om man ska flyga till andra sidan jorden, då bör man flyga ut ur atmosfären och sen glida ner. Då blir det snabbaste och enklaste och mest miljövänliga sättet. Så i framtiden kommer det här finnas, det här är också en utveckling av flyget, samtidigt som det är en utveckling av världen, så blir med och sponsrar på något vis och så får vi en resa samtidigt. Jag kallar dig för entreprenör och äventyrare förut, då kan du få titta en astronaut också. Ja, vi blir ju faktiskt astronauter sen.